41, 52. Så rör lösekonerna, vi börjar med A. Så har vi 16, subtraherar med 3x. Är lika med 4x, subtraherar med 5. Så har vi 3x som är det minst. Så jag ska göra den till 0. Genom att addera båda led med 3x. Addera. Så får jag den här till 0. Så har jag 16 är lika med 7x. Det låter för mycket där ute. Hoppas att ni blir inte störda. Och då vill jag inte ha negativ 5 där. Så adderar jag båda led med 5. Så har jag 7x är lika med 21. Dividerar vi båda led med 7. Så får jag den här är 1. Så x är lika med 3. Ska vi se om det stämmer. Så har vi 16. Så tar vi 3 multiplicerar med 3. Är lika med 4 multiplicerar med 3. Och så x är 3. Så tar vi med 5. Så den här är 16 minus 9. Vad blir det? 7. 12 minus 5 är 7. Då är det, de är lika. Då har vi fått rätt svar där. Eller rätt lösning. B. 0,5. X adderar med 6. Är lika med 10. Så tar vi med 2x. Man tror att den här som är minst. Alltså många av mina elever tror att den här som är minst. Men kom ihåg att det här är positiv och den här som jag ringer in med gul är negativ. Så det här som är minst egentligen. Så som vi har sagt, det är minst som vi ska göra till 0. Så adderar jag med 2x där, adderar jag med 2x där. Så har jag 2,5x, adderar med 6 är lika med 10. Därför den här blir 0. Subtraherar jag båda led med 6. Därför vi behöver inte den. Så 2,5x är lika med 4. Okej. Okay. Då har jag, dividerar jag båda led med 2,5. 2,5. Så har jag x är lika med 4 dividerar med 2,5 så fick jag 1,6. Vill ni testa den så har jag 0,5. Det blir med 1,6. Och där med 6 är lika med 10. Så tar jag med 2,2 multiplicerar med 1,6. Och hälften på 1,6 är 0,8. Och där med 6 är lika med. Är det lika med? Där. 10 så tar jag med dubbelt så mycket. 1,6 är 3,2. Så 6,8 är lika med, och det är också 6,8. Då är det här rätt. X är lika med 1,6.